Tjena, tjena! Välkommen till kanalen. Pontus heter jag och idag ska vara en tävling. Det var jäkligt länge sedan vi körde en tävling nu. Det är så här va, att jag gjorde ett test här för några veckor sedan på en mellantryckstvätt. En högtryckstvätt från Vivor. En batteridriven sådan. Jag länkar, ni kan kolla upp här så kommer ni se testet. Och så kommer jag även länka videon i slutet på den här videon. Så kan ni kolla in vad det är för någonting och vad jag tycker om den och så vidare. Jag kan dra lite snabbt. Jag tycker det är en jättevettig produkt om man inte har tillgång till rinnande vatten så att säga. Om du kanske har en sommarstuga, du bor lite off-grid så att säga. Du har inte indragen vatten. Du kanske har en vattentunna till exempel, du samlar regnvatten, du kanske har en bäck på sidan. Då har ju den här en inbyggd pump. Jag kan slänga in några bilder här så ser ni också samtidigt som jag pratar. Då är det alltså själva högtryckstvätten, själva handtaget och ett kraftigt batteri samt diverse munstycken och en tvätthandske och en utvecklingsbar hink samt det ni ser på bilden helt enkelt. Det är ganska mycket. Värdet på det här är alltså 1100 kronor. Vilket är riktigt bra. Och den som vinner det här så kommer jag givetvis att skicka ut det här kostnadsfritt. Alltså jag står för fraktkostnaden så länge det är inom Sverige, säger jag. Det här är en tävling för Sverige. Jag vet att jag har några som följer mig från bland annat Norge, Finland, Danmark. Så att det här gäller faktiskt bara Sverige, tyvärr. Hur som helst, det du ska göra för att vinna det här, det är ju alltså att du ska gilla videon, du ska kommentera varför just du vill ha den. Egentligen så kommer jag välja, det kommer i alla fall bli slumpvart vilken kommentar det blir. Jag kommer köra en sån här YouTube comment picker, alltså som jag gjort förut. Man länkar videon till en sida och sen så väljer den slumpvart. Men i alla fall roligt att se vad du skulle använda den till och varför du behöver den. Samt att du måste prenumerera på kanalen. Som sagt, prenumerera på kanalen, gilla videon och kommentera. Och glöm inte att följa med även på Instagram och TikTok under samma namn, Poppes Garage. Samt, ni får jättegärna dela mina videos, såklart. Så är det. Men hur som helst, jag tycker att det är en vettig produkt. Se till att tävla om den här. Och idag är det den 23, söndag den 23 juni. Och när kommer jag dra vinnaren då? Jo, det kommer jag göra klockan 12. Söndag den 30, alltså 3.00, 30 juni. Så kommer vinnaren att dras. Det gäller bara i Sverige. Jag upprepar det igen. Och som sagt, alla tre sakerna. Prenumerera, gilla och kommentera. Så är det. Så kan den här bli din. Det är ingen dum vinst alls faktiskt. Det är perfekt om du vill spola av pollen och annat skit ifrån från bilen. Till exempel om det är på en bilutställning eller bara ändå helt enkelt. Om du inte har tillgång till rinnande vatten så är det ju en kanonpryl. Samt att du vill kanske spola av krossen eller ute möblerna i stugan eller vad det nu kan. Den här kan du ha till allt möjligt. Så att, se till att vinna. Ingen dum grej faktiskt. Så hörs vi i nästa video på söndag. Ha det gött och lycka till. Vi hörs. Hej.